kanskje da. Eller kan du? Flash og sen punk. Visst bra. Punk. Oh my god, Douglas. Jag har den och snubben, jag har den också. Ja. Ja. Oh, warm. Oh, heaven. Vi vinner ju teamfights lätt, alltså inte som vi gjorde, men tydligen. Jaha, vi ska gå in, okej. Man, you're dead, son. Ja, men, åh. Sorry. Jag går topp så länge. Kom hit! Du dölt i! Nej! Vi kan ta över detta. Oj då. Ja, misplaced från mig. Oh god. Wow. Bäst kurir. Jag sacker botten. Där, Lysen kommer. Bara fortsätt. Gå in i Jag kan fan inte landa med en kurir. Vad fan håller jag på med? Miss Lysen. Nej! Fan dig. Nej! Shit! Du played! Jävlar, han hoppar! Ezreal är ganska död om man inte backar nu. Damn it! Jag är faggot! Pusha botta nu. Nej! Oh my god! Ta Ezreal. Kill och aggro penis. Ja, nej! Ja, nej! Jag börjar. Nej, vad ska jag? That would be suicide. Jag går. Okej. Am I right? Oh! Oh my god. En swagboy 13-37. Jag hade typ bara ägat på swag. Slayer 13-37. I need this! Vi har lirat på dörren och honom som flashar iväg. Ja, men jag kommer då. Typ. Så jävla. Så jävla är. Alla fall. Ja, men. Ska jag ta dem också? Oh my god. Bitches! Lee Sin är guld 4. Super tappenade. Så vad ska vi inte göra, Mattias? Vet att det bara är roligt, ska vi nu. Vad missade jag? Han tog väl dina race? Nej, ja. Ingen tar mina raids. You're wrong. Because if they do, they die. Och han har ju rönt det, så han har ju en gång som han kan ta. Ja. Men om han gör det, då jävlar.